Jag spelar in en video igen för att någonting oväntat har hänt. Eller inte direkt något oväntat. För jag fick ett brev, nej jag fick ett sms från posten i torsdag. Så bara, du har ett paket, eller ditt paket från Adlibris har skickats till dig. Och jag bara, mitt paket? Från Adlibris? Jag har inte beställt något paket. Vilket jag faktiskt inte har. Och jag frågade min mamma bara, vad? Har du beställt något från Adlibris till mig? Och hon bara, nej. Och jag gick in på Adlibris och bara kollade, och min senaste order var min första order, och den gjorde jag i juli, så den var det inte. Men idag fanns det ett paket i brevlådan, och jag gissar att det är från någon trevlig människa, som typ födelsedagspresent. Och jag är astaggad på den här, så jag ska öppna den nu. Det passar ju att det kommer idag, med tanke på att jag började skolan idag, efter sportlovet. Det har faktiskt varit en ganska bra dag, med skolan mått mätt. Okej, jag avstagar nu. Jag vet inte vad det är, och jag vet inte vem det är ifrån, och jag vet ingenting. Så jag ska öppna det nu. Nu ska vi känna på den. Okej, här är ett papper. Nej, okej. Vad är det? Jag vet vem det är ifrån. Det här är boken. Skaldagri, skuldugri, pleasant. Jag vet inte vad du uttalar. Det är första boken, och jag och Emily pratat om den här, och jag har varit supersugen på att läsa den här, för den verkar typ awesome. Och yay, tack så jättemycket Emily. Jag vill läsa den här, för att jag har tänkt att läsa den jättemånga gånger, men den finns inte på mitt bibliotek. Den finns bara vart. Nej, det finns bara som e-bok på biblioteket. Och jag gillar inte att läsa e-böcker, för jag har ingen e-boksläsare. Så jag vet inte, jag hade tänkt fråga efter det som typ recensionsexemplar. Men nu behöver jag inte det! Tack så jättemycket, Emily! Ja, jag tror det är Emily i alla fall. Jag ska se om det står någonting. Typ såhär, vem det är ifrån. Det är från Emily. Tack så mycket, Emily! Jag är superglad, jag ska fan läsa den här snart. Jag vet inte vad den handlar om. Det står bara, slutet för världen, över hans döda kropp. Okej. Okay. Och sen, han är död, men han låter inte en sån liten detalj stoppa honom. Här! Det här verkar awesome. Två år senare när jag har läst färdigt texten och ni inte vet någonting. Men det handlar om någon skelettdetektiv. Och någon 12-årig tjej som är här på insidan. Hej hej, säg hej till Stephanie. Och det är massa monster och saker och roliga saker, och jag ska läsa den här snart. I'm really taggad. Tack så jättemycket, Emily! Okej, det var allt. Jag ska göra en bokhaul snart, men jag har inte tid. I alla fall, tack så jättemycket, Emily, jag blir superglad! Hejdå!